på er! Här sitter jag osminkad och svettig, för det är så varmt framför mitt smink. För idag tänkte jag göra en sån här rensar mitt smink-video. Personligen tycker inte jag att jag har jättemycket smink, men jag använder typ mindre än hälften av det här. Så jag tänkte att nu ska jag verkligen göra en sån här stor rensning på allt som jag inte använder. Jag har mitt smink i en låda vid mitt skrivbord, men jag har lyft ur det för att det ska bli lättare att plocka med det, eller vad man ska säga. Jag tänker att vi börjar med de här små. Och det första jag ser är det här läppstiftet, som jag typ aldrig använder. Det här använder jag inte heller. De här använder jag typ. Det här kan väl få stanna. Och det med. Här använder jag inte. Den använder jag inte. Ibland kanske. Den här kan vi rensa, den här kan vi ta bort. Så, sen här har jag två tomma concealers, de ska jag slänga. Och sen har jag bara de här två foundationerna och en liten primer. Så det tänker jag att jag sparar, här låg en penna också. Sen rensar jag också den här som jag hade med i min 10 sämsta köpvideo. Använder inte. Den här använder jag inte heller. Här använder jag inte. Så den här vet jag inte riktigt. Den är väldigt skimrig. Jag gillar inte skimriga bronzers. Så jag tror att den får gå också. De där använder jag. Här använder jag inte. Det här tror jag faktiskt är oanvänt. Så den ställer vi där. Det får stanna. Alltså de här är nästan identiska. Kolla liksom på de här färgerna. Alltså det är verkligen onödigt att jag har båda två. För de har ju typ samma färger. Vi lägger den här medans. Sen har den här som jag inte använder. Den här är bara äcklig. Den här tror jag också är äcklig. Den är typ torkad. Den här var ändå lite kvar i. Den här ska jag göra mig av med. Det är en ögonbrynsgel. Den är fin färg och så. Men alltså jag förstår inte Maybelline när de gör den här borsten. Därför att typ, alltså mina ögonbryn är inte så här tjocka som den här klumpen liksom här nere. Så när man liksom vill fylla i det funkar ju där fram. När man ska ta det bak då vill man ha den här smala. Men den sitter ju liksom längst in. Så man når inte för typ den här är liksom i vägen. Så jag tycker den är helt felkonstruerad. Så den tar vi bort. Den här ögonfransböjaren kan vi ge oss av med. Den har så här värme i. Så man ska liksom böja dem med värme. Jag gjorde en Lovisa testa på den en gång. Jag kan lägga in den här. Men det blev inte riktigt någon skillnad jämfört med en vanlig. Sen har jag den här kolpennan som jag aldrig använder. Två sådana här pen eyeliners. De ska jag försöka göra slut på. Så jag kan slänga dem. Sen har jag bara en oöppnad glittermascara. Och fransdiamanter. Man bara, okej. Okay. Det här är också så här, jag tror inte att jag kommer använda det. Den här kan jag faktiskt ge bort. Så, det var det där. Den här använder jag. Den här använder jag. Alltså typ allt här använder jag. Puder, puder. Dipbrow på mig. Finns det något kvar i den här eller? Ja, lite faktiskt. Ska jag bara omorganisera lite här så att vi har som en stund. Nej, ska jag. Så, det här sminket är utrensat. Jag ska sortera vad som är använt och inte slänga typ den här som är tom. Men först tänkte jag bara visa hur det blev i min låda. Så här ser det ut nu. Här har jag typ det jag använder vardagligen. Här har jag typ en primer och en foundation som jag använder på vintern. Och läppprodukter. Här har jag ögonprodukter och en setting spray. Och sen här har jag bara ett puder, en highlighter, en rouge som jag inte använder så ofta. Liksom.
en sån här man tvättar sminkborstarna med. Och så fick jag en plats med lite pennor och typ post-it-lappar och sådär. Så, nu har jag äntligen rensat allt smink och fått ihop 3 giveaways. Och innan jag visar upp dem så tänkte jag bara förklara reglerna. För att vara med och tävla så mailar man mig på den här mailen och förklarar varför man vill vinna. Man ska också skriva vilken eller vilka giveaways man vill vara med i. Om man bara vill vara med i en, man kan vara med i 2 och man kan vara med i alla 3. Men skriv vilket nummer eller vilka nummer ni vill vara med i. Och motivera så kort som ni kan varför ni ska vinna. Den här mailen står också i beskrivningen så att ni vet. När jag sen har utsett vinnare så kommer jag mejla tillbaka och fråga om adress och sånt där så att jag kan posta det här. Giveaway nummer 1 består av en body mist från Victoria's Secret, Midnight Glamour heter den. Sen får man också en duschkräm från Victoria's Secret i Pure Seduction. En sån här rosett-tofs, glittermaskaran, den här ögonskuggspaletten från H&M. En ögonbrynskniv, ett paket lösnaglar. Den är lite trasig här, men de är oanvända. Så att jag har bara öppnat liksom förpackningen. Sen så får man ett nagellack från Nordic Cap i en jättefin så här korallfärg. Och ett nagellack från H&M som är grön glittrigt. Giveaway 2 består av en body mist från Hollister. Pure Seduction från Victoria's Secret, också body mist. En lila rosett-tofs, en ansiktskräm, ett läppglans från Victoria's Secret, ögonskugga från Viva La Diva, ett paket lösnaglar och 2 nagellack. Ett guldglittrigt och ett typ mörklila glittrigt. Giveaway 3 består av Hello Darling från Victoria's Secret. Tyvärr så hittar jag inte locket, men jag hoppas att det inte gör någonting. Sen har vi Pure Seduction Body Lotion. En ljusrosa tops, ett paket lösnaglar, en värmeögonfransböjare, en bronzer, ett ljusblått nagellack, ett rött nagellack och ett läppglans. Så om ni vill vara med och tävla så får ni mejla till mejlen i beskrivningen. Tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så hörs vi. Hejdå!